Ay, vea, no, qué onda, Fabián, limpiando Fan, fan upp för välling, det gör det gott. Vad sa du? Fan upp för välling, det gör det gott. Ja. Det äter jag varje Kör kväll, nu. vad fan. Ja, vi kör nu. Okej killar, kör vi igång då. Så går det då. Jag gillar Lenny Slemmen. Ja. Lenny har ett target. New player. Har koll på livet på bordet. Vi tar den vänstra först, Lennart taget först. Vänster. Vem gör så jävla mycket DPS på Lennys target? Hela Henke, hela Henke. Alltså. Ingen DPS på Lennys target, låt dem få tillbaka aggressionen nu. Fortsätter. Lenny, du har tillbaka din charge. Och släpper du hela Henke också? That ability isn't ready. Du byter. Vet till bossen nu. Henke tar den. Jag har lite hallon som kvar oss. Kan ni som kan want och sådär köra det istället? För att få ner varan. Kan du hila honom lite? I'm out of range. Vem? Jag får inte mat. Vem? Henke. Lenny. Ja, Lenny. Det gick ju fan bra. Så, byt till Satinis target nu. Högra. Kicka nu. Kicka. Låt dem inte hela sig den här gången, snälla. Toros, kan du hela lite? Jag gör det. Han hela. Lenny, hämta den. Var beredd på att dra ihop dem nu. Ja, in med dem i mitten mot botten. Ja. I can't do that yet. Vänta, vänta, det är en som är borta här. Vänta! Hej! Vänta! Vänta, han har 60% kvar. Nu! Kör det bäst nu då, AE. Så, alla backar nu låter Henke ta i rage. Kom igen den här gången. Kom igen killar, nu tar vi han. Det är inte omöjligt, kom igen nu. Ja, Lenny och Satini ska ha de flygarna fort som fan. Stopp aggron på honom.
Försök hålla koll på någon hoppa. Lilla Henke! Dead! Dennis hör Agnes från botten. Combat rest på Henke. Combat rest på Henke. Hela Svartini, så du är hel. Henke tar över Agro, ingen DPS. Hela Henke. Kom igen Henke, det här får inte hända. DPS på bossen. Ja, en berserker kommer med upp här, jag tar bort honom. Jävla skit, jag tar ett nedslag. Ja, Ysk är död. Lenny är död. Henke död. White. Fan. Hej. Ja, det är men Yrske, jag kan säga en grej. Jag måste dra nu, så du får ge mig minusdekopé den här gången. Vad ska du göra? Jag måste dra, jag måste göra klart den här jävla uppsatsen. Som jag har till Simon. Var det någon som fick en DI? Kan du fixa en ny Paladin då? Nej, jag måste dra nu. Men fixa en ny Paladin, försök i alla fall. Ja, jag måste. Sorry, men jag måste.